Jag tog dig i min famn och jag viskade så ömt. Jag älskar dig du lilla, vill du bli min fru? Ja tack, sa du. Med dig i mina armar, mitt liv fick en mening och jag fann min dröm var verklighet, för att vi älskade ju varann. Hur är ljudet? Funkar det låter bra. Ja. Jag har varit och pillat lite. Ja, vad fint. Vad bra. Jag kommer vara här under kvällen, ja. Så om det är någonting så jag lyssnar. Ja. Det låter väldigt bra. Jag heter Erik Drugge. Jag började spela ett instrument när jag var 9 år. Och ja, jag tyckte väl inte... Det var egentligen min pappa som tyckte jag skulle spela fiol. Jag ville egentligen spela trumma. Men han tyckte det var... Han var gammeldags och förstod inte att det var ett instrument. Men så att jag kämpade på med den där fiolen, men tyckte väl det var ändå, jag hade lätt för mig att spela, jag hade lätt för att lära mig. Res med mig Stina i en roddbåt till Kina, det går så lagom fort. Får jag gott om då att hålla din hand? Du har så bråttom, var någon som vi möts här i land. Månen ska skina när vi två, jag och Stina, gungar mot himlens port. Res med mig Stina i en roddbåt i Kina, det går så lagom. Ja, jag heter Magnus Pettersson och jag har spelat musik sen jag var 15 kanske. Jag lärde mig spela gitarr när jag var 15. Sjöng i hårdrocksband och sådana grejer. Som en själv många år. Men om jag bad dig, kanske små matroser vi får. Artikeln ska gunga när vi fyrstämmigt sjunga utanför himlens port. Res med mig Stina i en roddbåt till Kina, det går så lagom fort. Jag är, som det är nu så här, så det är inte minst, alltså när jag, helst vill jag vara själv. Men nu måste jag vara social, för att man möter människor, det kommer folk hit. Och, men det känns rätt bra. Jag försöker liksom bara så där, tänka lugn, det är kul att folk är här. Och så är det någon annan som säger, åh vad jobbigt ska, att det är så många som kommer. Nej, jag har inte några fasta rutiner, men jag försöker alltid hålla mig lugn, alltså, att liksom andas och tänka att det här ska bli roligt och så. Tänka att jag kan det här. Och, så. If you smile through your fear and sorrow, smile and maybe tomorrow you see the sun come shining through. If you just smile. När det är som bäst, då är det när man uttrycker sig. Det är någonting inom en som kommer upp som inte finns när man, som du och jag nu pratar, eller när man gör något annat. Så musiken, den har ett eget språk. Everyone from this place. Det bästa, jag gillar känslan av att nu är jag här och nu, just nu.
Och jag känner mig liksom att jag är närvarande i den här situationen. Och jag tycker musik hjälper mig med det. Det finns en tydlig struktur i musiken. Och lär man sig det tydligt utan till och kan den, så kan man slappna av och så blir det väldigt mycket här och nu-känsla. Tack ska ni ha.